Äntligen kom numret 300 prenumeranter. Yes. Alltså det här har tagit skitkort tid. Den senaste veckan har jag fått alltså såna här mängder av prenumeranter och det är helt sjukt. Och nu är jag 300. Tackar alltså. Wow. Jag fick 200 prenumeranter för 4 månader sedan. 100 på 4 månader. Wow, hörni. Så, jag ber tusen tack på alla er som prenumererar. Det är alltså helt sjukt nice. Kommer bli skitnice att få 400 till och med. Det kommer vara jättenice. Så, tack för att ni har kollat på den här videon. Like, om, share, prenumerera. Så ses vi. Tja då.